Hej och välkommen till mer Pirates of the Caribbean! Okej. Ja, vi kan använda kompassen för att få upp allting. Kom hitåt. Aha! Vi behöver bara en spade. Och det kommer vi inte få. Du, kom hit, jäkel. Vi behöver en banan. Okej, då vet jag vart ifrån man kan få en banan. Här, varsågod. Ge spaden. Tackar. Aha. Kommer inte ihåg att vi ska ha haft sån här tid, men... Okej. Så det är liksom ett svar. Du kan förstöra den där tiden. Jag kommer inte ens ihåg vad man ska göra här. Hit ner. Just det, ja, vi måste få upp. Ouch. Boop. Vi kan i alla fall göra så här. Och sen... Så kan Elisabeth... Whoop! Whoop! Komma hit och alltifrån ska jag få en sån där. Ja, hon har ingen svärd. Jaha? Vad gör du då? Gör du samma sak? Förstör du bara allting så blir jag glad. Du behöver inte gå annat. Är det en robot? Är det robotar som de är i? Vad gör du då? Just det, du gör ju samma sak. Just det, jag kan inte förstöra för det. Oh! Ger det till mig? Tackar. Det ska jag inte förstöra för du gav mig den här nyckeln. Nu svänger vi upp den här. Sådär, ja. Jack! Dra den här spaken. Ja. Vänta den här.
Solen går ner. Okej. Så nu är det natt. Kom hit, monkey. Jag ska followera någonting important. Option. Snubbla till. De letar efter Mrs. Swan. Wow, nu har de drunk. Så vi ska redirekta. Oh god. Det är inte så där som det på riktigt fungerar, men okej. En stråle av en beam så fungerar inte så, men... Bam! Kling, klong, klangs. All right, då fortsätter vi. Hopp. Aha! Och nu sprängs det där. Bam! Det här var inte så som det var i filmen, men ja, okej, ja, vi tar det så. Bygger upp en. Bam! Klick, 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 klick. En planka. Jag behöver boostra build till det där. Vad är det här? Oh, vi ska föra det tillbaka tydligen. Akta Mrs. Swan. Oh! Och den här ska vart då? Aj, den ska upp dit. Ja, just det, så reflekterar den ut tillbaka. Får jag gissa att det vi ska göra så. Så. Men ja. Vart reflekterar den ut nu då? Nej, du kom ner. Ja, just det, för att du är träd ju. Du behöver mera träd. Kan du sätta bort svärde? Jack. Mera träd. Ouch! Mer träd, klick. Och så ska vi upp på båten, för att jag tror att det finns en. Hopp, hopp. Oha. Kan jag... Just det, jag kan fixa upp en.
sak som man kan rotera på. Nej, tydligen så kan jag inte. Vad ska du göra? Sen rör den här. Ja, tydligen så ja. Massor mera. Men nu kan vi i alla fall bygga någonting. Vad är du? En katapult. Mera bra sved. Kan vi få det där? Jag vill bygga den här lilla träbåten. Sandbåten, vad ska man nu kalla det? Tung. Vet. Och fire! Crash. Så kan vi bara gå över. Upp. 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 Går det Jack? Vi går. Så går vi runt här, jag vet inte varför jag gick runt där, men jag ville bara. Kom hit. Tråkigt. Isla de Murte. Okej, nu vet vi i alla fall det. Men jag börjar avsluta den här episoden här. Hoppas ni har tyckt om den. Om ni vill se det där mer av det så skriv något roligt i kommentaren och ge en like. Vi syns i nästa episod. Hej då!